The Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till The Pioneers. Oh yeah, höll på att säga Survival Stories där ett tag. Men så fall så är inte fallet, ska jag väl säga. Den här, jag vet inte om strömmen har tagit slut innan. Oh jädrans, mina diamanter håller på att ta slut. Eller så, men min picka där. Så vi ska ta lite, kolla här ska vi se. Diamonds are forever. Ta tre så. Boop. Fyra tog jag till med. Där har vi vår anvil. Så, laga dig med så, 20 stycken. Fyra stycken. Där, efficiency 5. Den här ska vi montera upp med. Men idag, mina damer och herrar, så ska vi fixa våra bananer. Vi måste ju nästan göra någon snart, någon maskin av det här faktiskt. Så, men bananer är gott. Bananer är gott. Så har ni inte tagit en banan idag, så gör det nu. Men vi ska, nu börjar det bli mörkt här, så det passar perfekt. Vi ska till Nedder. Vi ska till Nedder. Har jag någon mat med mig? Har jag icke. Har icke någon mat med mig? Vi ska nämligen till Nedder idag. Just det, var den här boken som någon saknade. Vad är mina potäter? Två potäter har vi. Oj. Så. Vi ska... Nej men, sluta! Så. Vi drar bort till Nedder, för jag tror att det kommer funka. Vi ska nämligen ha lite grann slow sand. Vi ska även ha lite grann vi ska hitta ett ställe, rättare sagt, för ska se om vi drar oss uppåt här. Frågan är om vi kan, om vi kör rakt upp här, kommer ju någon lava pocket där kanske. Men vi ska ändan upp till det här. Här blir skitbra. Jag tror vi kan gå ner ett steg. Så vi ska hitta en liten pocket här. Som är 3x3. Och varför det tänker ni? Jo, vi ska döda en Wither idag. Men vi ska hitta det här stället som... för det funkar bara att köra det när man har en 3x3 nämligen. Jag ska se om vi springer på någon... Där, nej, det var 2x2. Men det går i alla fall undan här. Nix, pix. Och det här är ju faktiskt 1.8 med, så vi skulle ju faktiskt... Wow! Till och med skulle kunna spräcka bort båden här. En, två... Fasen! Vi behöver ha en som är 3x3 nämligen. För att då kan vi låsa den lilla busen med en piston och enkelt döda den. Här ska vi se. Nej. Det är jättesvårt att hitta sådana här. Men. Här ska vi se här då. 3x3. Det är jättesvårt att hitta sådana ställen också. Komma på. Här har vi i alla fall. Frågan är, då kan jag komma ut där ju. Det går inte. Jag gör så att jag letar upp en sån här, så är jag strax tillbaka. Ja du, vi är tillbaka. Vi är tillbaka. Men min picka är nästan slut här. Och jag har ingen som helst aning var vi kom upp. Jag misstänker att jag hittade ett ställe här borta. Och jag hör gasten. Ska se om vi kan springa hit här borta. Här inne. Här har vi ett jättebra ställe. Jag misstänker att vi kan trycka ut en liten en sådan snubbe där, va. Men vi måste ju hitta ut också. Vad fasen kom vi upp? Jag hör ju gasten. Men här är det ju. Precis över här. Ja, det är ju precis rakt upp här ju. Precis rakt upp där. Vi behöver ha lite slow sand. Och jag tror... Och jag hatar dem där. Här är någon som har byggt någonting.
de här? Oh, jädrans vad... Jag springer inte ens. Hopp! Hopp! Tjena! Jag kunde inte ens hoppa loss där. Shit. Jag vet inte vem som byggt den. Misstänker att det... Oj! Så det, han sprang där. Oj, vi ska ha sån här slussen. Där är någon som har byggt med. En lång jädrans pinne över dit. Här borta har vi lite slussen. Vi ska ha lite spaden. Det, ja. En, två, tre, fyra. Då har vi fyra stycken. Då ska vi ha fyra stycken till, va? För vi ska nämligen, tror det eller ej, köra två stycken. Om det går bra detta, det vill säga. Det kan gå helt åt pipsvängen. Vi behöver ha mat, vi behöver ha uppgradera min pickaxe. Fixa ett nytt shred. Hoppa in här. Ta en klunk vatten. Fantastiskt. Jag är så taggad och laddad här nu. För anledning till att vi ska... Vad händer nu då? Så ja. Anledning till att vi ska döda det här, den här Widden, är för att vi ska, vad ska jag säga här, har vi, nej, vi har dem i den här, va? Har vi inte det? Nej, inte det. Har vi den här då? Där har vi dem, sex huvuden. Och där har vi tre diamanter med. De behöver vi faktiskt göra så här med vår pickaxe. Bam. Så, 10. Vi ska ha ett svärd också. Och har vi något diamantsvärd? Ska jag så här. Diamond sword. Där. Bam. Den ska vi ha. Boom. Sen hade vi här ju efficiency. Vi ska ha sharpness 3 på den. Vi ska även ha Soulstealer, och vi ska ha repair. Så, nu ska vi se här. Vi tar den. Vi ska ha först sharpness, den är viktig. Boom. Vi ska ha repair. Det kommer vi inte ha på den här. Soulstealer då. Boom. Så, har vi något mer vi kan ha på då? Efficiency, knockback, power. Kan vi ha hold sneak? This increases damage done by a bow. Unbreaking power. Efficiency 5. Cause blocks break faster. Feather falling ska vi inte ha. Inte infinite heller. Men sharpness, den, det borde funka helt okej faktiskt. Men anledningen till att vi ska ha fixa de här. Den här som vi har här bak. Den här, den tog slut. Eller batteriet tog slut här ganska fort. Vi kommer troligtvis utnyttja de här till saker och ting. Vi kanske kan till och med koppla ihop denna med det här systemet. Men just nu ska vi ha det här systemet. Och jag vill, om ni kollar här, remote, de här. Advanced wireless remote. Då behöver man en Redstar och man behöver ha en sån. Och den för att få advanced wireless. Och den här behöver man ha sån där. Och den där är ju en... Ja, precis. Vi behöver ha två sån här. En sån här till. Som uppgraderar till en sån här. Som i sin tur kopplar till det och gör sån. Så vi var vi än är i världen så ska vi komma åt vårt inventory. Och det är planen idag. Vi ska ha en piston. Har vi icke, så vi får göra ändå. Piston, en sådan. Där, vi ska ha en lever. Har vi det? Ni hip. Lever. Där, boom. Så, jag tror inte vi behöver ha mer. Vi ska slänga in lite grejer här som repair. Som vi kan tänkas inte behöva. Där. Boom. Nej, tack. De där kan vi ha med oss. De här slänger vi in. De ska vara med oss. Den kan vi slänga in. Behöver vi ha den? Den kan vi faktiskt slänga in också.
Bag of holding. Jag vill ju inte bli av med de här, så vi slänger in dem också. Resten är sånt som vi faktiskt kan leva med. Så vi måste ha mat och we need some food. Bricks. Jag tror tusan att vi har någon mat. Jag tror vi är helt slut med mat. Så vi ska göra så här att vi ska låna lite sånt här av Whippet. Det är sånt här som växer upp. Så jag planterar ju att aj, jädrans lillebjörna. Så det växer upp i här i spån ändå. Vilket gör att så när han loggar in här nästa gång så har han redan vete med sig. Så 50 stycken delat på 3 är inte alls mycket. Så får vi 2 över, lägga in dem där. 16 bröd, det blir ju helt utmärkt. 17. Hade jag vete? Hade jag det? Ja, 17 stycken var. Så där, vad fick jag för Hashimes där? Bake bread. Har jag inte gjort det innan? Ah, ja, då drar vi. Bröd, vi måste äta. Jag tror faktiskt att vi ska ta en sådan. 1, 2, 3, 4. Mm. Då ska vi se. Det har vi portalen. Woohoo! Det var en liten kussa där. Då är frågan. Nu ska vi hitta hålet som vi åkt upp med här innan. Var det här? Ja, det var det. Här. Mitt rakt upp här. Så, då. Frågan om att vi ska sätta någonting här. Där. Så. Sen var den här borta tror jag, va? Mm-hmm. Var den in här? Upp så, in här. Bra. Då är frågan, vi ska ju sätta den här. Så vi ska ju ha han. Nu ska vi se, vad har vi? Där har vi någonting. Så då borde vi ha han där, va? Mm. Så vad vi gör nu är att vi sätter en liten piston här. Så. Och en liten lever. Den där gillar vi inte. Så. Kan vi sätta mer såna här kanske? Mm-hmm. Kommer vi in och ut då? Vi kommer in och ut här. Kan vi sätta den här eller? Istället. Där. Mm. Då är det den som är vägen. Så jag tror tusan vi måste sätta den här. Men då gör vi så här att vi sätter en liten lever där. För då kan vi åka upp och då kommer han åka. I och med att han är 3 hög så kommer han faktiskt åka in här. Åh, vet ni vad jag glömde? Vi glömde de där ju. Tusan. Vi glömde huvudena. We forgot the heads. Så vi ska tillbaka hämta dem för det. Uff. Jädrans vad rädd jag blev där. Oh. I don't like it. Kom igång. Vad har vi på den förresten? Sharpness 1. Highly durable. Vi ska nämligen ha en... de här huvudena. Mm. Och frågan är i vilken sån här golden bag här. Vilken av de här är den i? Där har vi dem. Den första vi är inne i. Vilken grej va? Vi tog den direkt. Så, nu ska vi ta dem här. Sådär, glöm inte att trycka en tumme upp. En fet jädrans tumme upp. Jag hatar er. Eller inte ni som tittar, men den hatar jag. Jag hatar de där som jag alltid hatat de där
fladdermössen som skjuter eld skulle aldrig hata er. Inte en chans. Så var det här borta. Härden. Där ska vi täppa igen. Så, där täppas fågelberg. Så där. Och jädrans vad den är stark. Min picka alltså. Så. Men här kommer vi kunna komma upp den. Så. Så vi sätter frågan här. Hur ska vi sätta upp huvudet här nu då? Då kommer han komma så. Där. Vi kommer fortsätta. Ja, bra. Ja, det här. Jag är så. Jag alltid lika skraj varenda gång jag ska göra de här. Är du med nu? Vad är det nu då? Vad gör jag för fel? Visst tusan är det så här man gör? Ja men snälla. Solsand. Wither. Wither. Det här var faktiskt intressant. Om vi sätter han, många block har vi där? 1, 2, 3, 4. Om vi sätter han ett block in här då. Åh! Så, där. Vi sätter då den här istället då. Det borde väl funka. Om vi sätter, inte huvudet. Men den. Här. Ja, här blir skitbra. Och det är vanlig solsänd. Vad kan vi göra med den här då? För visst tusan använder man den här. Eller har de ändrat det i det här packet? Hoppsan, Kerstin. Så, vi tar den där då. Så, nu ska vi se. Så ja. Jag tryckte inte upp han. Han trycktes inte upp. Oh. Shit. Aj. Wow. Ska vi se hur långt vi klarar detta? Ah, jag är widdad. Jag är widdad. Wow. Oh shit. Det funkar inte alls som jag tänkte. Oof. I need some. Jag måste fixa någonting. Och då är frågan vad? Den sharpness. Och vi måste ha lite potions. Alltså, han åkte inte upp där ju. Det skulle han ju gjort ju. Fasen. Vi behöver ha potions i alla fall. Och jag har några potions. Vi måste ha mjölk. Och sen jävlar, så sakta jag kör. Jag flyger ju så sakta som en ko. Ser ni det? Supersakta flyger. Så, då ska vi se vad vi kan tänka att vi behöver sova. Det, då ska vi se. Bag. Da. Protection. Unbreaking 3. Protection 4.
Protection, Feather Falling, Unbreaking Protection. Ett Potion, vad har vi här? Potions of Healing. Har vi mjölk här? Milk Bucket. Två stycken bucket. Har vi water? Nej. Oj. Har vi en arrow då? En arrow. Och har vi en bow? Kan vi använda den kanske? Vad har vi här? Feather Falling, Unbreaking och Repair. Ja, så här. Bow. Bow, bow, bow. Vad gör den? Vi tar en Botania. Botania. Ja, vi gör en vanlig bow. Så. Sen hade vi här efficiency. Vi har, ska ha power 3 och power 3. Sen ska vi ha en om vi lägger dem här. Så, så borde vi få en power 4. Så, kostar 5. Vi har inga XP alls. Oh, fasen, använde upp alla XP:na. Frågan är om att vi ska ta med dig. För jag tror inte vi har några potions. Men vi skulle ha de här i alla fall. Vi ska mjölka Whippets kor. Så, där. Nu får vi se hur detta går. Jag har ingen aning. Antingen dör vi, eller så inte dör vi. Eller dör vi inte, menar jag. Vad är den här? Vi behöver ha få upp lite XP i alla fall. Så. Och hur får vi XP då? Jo, vi plockar såna här. Så den går faktiskt ganska fort. Det här är det bästa sättet att få var det han? Tjena. Vad har jag gjort? Så, där. Bam. Så power 5. Nu. Han är här uppe, han kör sig neråt, tror jag. Jag tror han försöker ta sig neråt. Aj. Vad har vi här? Är det här vi uppe? Jädrans vad jag brinner. Så. Ah! Jag är så nervös. Vad tusan är han någonstans? Där. Där är jag. Kolla. Där. Åh, oh, rakt i fejan. Rakt i fejan. Åh, fel. Måste äta. Där, kom igen. Oh yeah. Oh, kom igen. Kom igen. Ett. Nu. Oh, in. Kom igen. Du. Ett slag till. Oh, mjölk. Nej. Oh, fick vi stjärnan. En stjärna. Perfekt.
Jädrans vilken fight. Jag gör inte en fight till. Inte nu i alla fall. Jag måste verkligen gear upp. Med den här stjärnan som vi nu fick, det, kan vi i alla fall bygga oss en liten backupen kom precis där också. Fasen var bra. Men nu har vi i alla fall tre huvuden kvar. Som jag ska ta i längre fram. Jag troligtvis tar dem off cam. Och döda en sån till. Men vi ska nu... Jävlar, som kolla här. Kolla vad såna. Shit pom fritt. Men om vi nu går in här. Remote. En sån vill jag ha. Och det har vi ju. Då ska vi ha en sån här. Boom. Tackar. Den här inte connecta någonstans. Och vet ni vad? Vet ni vad? Om vi nu högerklickar på den här, bam. Så kommer vi åt vårt inventory där. Kolla här nu. Innan räckte de ju bara en liten bit bort här. Men vi kan vara här borta hos UFO till exempel. Som är väldigt, väldigt långt borta hemifrån. Och klicka här. Bam! Få upp all vårt inventory. Vi kan dra in i Nether. För den ska funka över dimensionen också. Vilket gör att vi kommer åt hela vårt inventory. Var vi än är i världen. Så nu kan vi raida slott och allting. Vi behöver inte ha någon enderkista eller någonting. Utan om vi högerklickar nu så, bam, så har vi tillgång till alla våra grejer. Och nu kan vi till exempel, jag vill lägga in Wither-skullarna där. Så kan vi söka Wither. Så ligger de i våra kistor hemma. Så de funkar i stort som ett liten enderkist fast vi kommer åt hela vårt system. Vad var det där som åkte där uppe? Ingenting. Men jag tror faktiskt vi sätter stopp där för idag. Jädrans vad rädd jag blev när han inte åkte upp där. Så glöm inte att trycka en tumme upp, slänga in en liten prenumeration om du inte redan prenumerera. Och skriv gärna en liten kommentar under filmen. Så blir jag jätteglad. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då!